Hej alla hundvänner! Vet ni, den här gången vill jag göra en film till de som brukar mejla till mig ibland och skriver åh, jag ska få en valp och jag vill göra allting rätt. Ja, till er är den här filmen. För jag ska visa er i alla fall en sak som ni kan göra alldeles rätt från början. Och det är att främja hundens föremålsintresse. Att peppa den på leksaker så att ni har flera verktyg att jobba med när ni ska träna. Så här gör många nybörjare när de ska försöka peppa en hund på att leka med leksaken. Ser han ut att bli peppad? Nej, inte särskilt. Du måste ner på marken och göra som dödsryck hit och dit. Då blir det mycket roligare och intressantare för hunden. Och så får hunden vinnaren ibland. Som du ser är Benji lite egennyttig. Vi ska jobba med det. Att klappa sig här på marken brukar funka på många hundar för att få tillbaka dem. Men Benji firar just nu. Så jag får göra en fuling för stunden. Nu när han kommer så hugger jag inte leksaken på en gång, för det kan öka egennyttigheten. Istället klappar jag om honom och han får hålla leksaken i fred en stund. Nu blir det dragkamp. Om din hund börjar morra i det här läget så ska du inte bli rädd, utan glad. Det betyder att den är lite extra taggad och har riktigt roligt. Du ska tänka att du ska bygga hunden. Låt den vinna några dragkamper och tro att den är jättestark. Vilken stark pojke jag har! Aj, så bra! Du kan byta med godis senare om den blir för kaxig, så låt den få vinna ganska ofta. Du tar ju hand om leksaken i slutet, hur som helst. Ser du hur jag knuffar och tacklar hunden också? Testa gärna det du med, men anpassa efter din hund så att du inte bufflar för hårt på en hund som inte riktigt tar det som skoj. Klappa hunden först i detta läge, inte rycka leksaken på en gång. Jag ser att Benji är lite egennyttig och ska visa hur man kan träna byteslek. Det gör att hunden ser ett värde med att komma tillbaka, för då kastas en ny leksak iväg. Nu har jag tagit två leksaker som jag hoppas har samma värde. Men den ena har fårull på sig, den andra kaninskinn. Och ni kommer att se att Benji snart har en favorit. Bra! Och titta här då! Oj, oj, oj! Bra! Snyggt, Benji! Wow, kaninskinn, tänker Benji. Ja, snygg kille. Titta här vad jag har. Ja, bra. Titta, här var det. Här var det. Jag tror det. Vad är det här du ska ha? Så. Bra, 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 bra. Bra, Benji. Titta här. Oj, jag sa bra. Nej du, inte fårull. Och tänker hunden så blir det ju problem med bytesleken. Du ska ha två likadana leksaker med samma värde för att det ska funka. Så jag hämtar två småpinnar. Inte jättekul, men alla roliga leksaker var borta i min lokal. Jag kan i alla fall visa principen, fastän Benji börjar vara varm och har lite dålig fart. Så fint! Ja! Vilken kille! Bra! Så ska jag bara visa ett sätt att utveckla leken till att bli ett litet sök. Det här går att göra både ute och inne.
Om du är ute så ska du helst ha motvind. Sen får vi problem med egennyttigheten igen. Jag kunde bingi! Här då! Ja, det är bra! Duktig! Kunde bingi! Bra! Ja! Oj, så bra! Jag får hämta godis och börja om. Bra Bengi! Oj, så duktig! Kolla vad jag har! Bra, så ja! Bra! Ett kort sök till. Ja men bra killen! Bra!